vi lär dagens elever som vi lärde gårdagens, berövar vi dem morgondagen, sa John Dewey. Vi måste helt enkelt anpassa oss till verkligheten. Och samemodellen är på Entedoras beskrivning av hur vi kan förändra undervisningen med hjälp av digital teknik och IKT. Och det här är bara ett tips på hur man skulle kunna börja att integrera IKT i undervisningen. Här finns greatest hits hittills från mig. Det finns ett bloggverktyg, det finns möjlighet att spela in instruktioner på webben, det finns möjlighet att inspirera, formativ bedömning och fräscha onlinebaserade presentationsverktyg. Bloggen kan tydliggöra elevernas lärande, skapa gemenskap. Här finns adressen till ett plats där du kan få hjälp att spela in dina instruktioner. GoAnimate, häftiga inspirationsrika presentationer. YouTube, formativ bedömning, annoteringsverktyg. Och PC alltså, onlinebaserade presentationsverktyg. Här kan man se ett PC som jag har gjort. Ett program, eller ett verktyg. Gansio Estrada har sagt att om ett barn inte kan lära sig vårt sätt att undervisa, kanske vi borde lära ut hur de lär sig. Tänk att kunna använda IKT utomhus och aktivera eleverna med QR-koder och annat. Det hade varit häftigt med mobilt lärande. Jaha, ska vi ta det här nu då igen? Säg efter mig, mediekompetens. IKT kan öka måluppfyllelsen och förändra undervisningen. Den får oss att tydligare se hur vi lär ut med kvalitet. Barnen blir fulla av just nyfikenhet och av lust. Du kan lära dig allt om IKT med magister Marcus Nyrén. Ja, musiken i centrum tycker jag kännetecknar mina associationer till IKT i undervisningen. M står för motivation, meningsfullhet, möten med människor. U står för att utbilda, utveckla och underhålla. S står för självkänsla, samarbete, sharing is caring. Inspiration, integrerad, IKT, innovation. Kompensatoriska hjälpmedel, kommunikation, kollaborativt lärande. Det engagerar med IKT, det är elevnära och entreprenöriellt. Och nytänkande, nyfikenhet och rent nöje helt enkelt. För så ska det vara. Variationsrikt, inspirerande och pedagogiskt. VIP. Här är min sammanfattning av IKT med Nyrén. Våga pröva, njut och se att skolan blir bättre med IKT. Häng med in i framtidens lärande.